Ja, då ska vi gå igenom teknik nummer 8, Darkstroke. En av de strypningarna jag använder mig mest av. Kan jag visa en basic här bara från halvgard, från side. Så, från side, som jag ofta använder mig av. Just när han får en underhook, om vi tar den här nu, här. Det jag gör här är att jag baitar han lite, jag låter, jag brukar ha tyngd på han här. Så han kommer få jobba, det kommer gå långsamt för han. Så jag känner verkligen vart jag har han. Och där släpper jag med han. För att komma in med handen. Kopplar ihop min biceps. Den handen högt upp. Redan här känner jag att det är tight. Som jag gillar att göra, det finns lite olika varianter att avsluta. Men för det första squeezar jag här såklart. Är att jag sträcker ut mina ben, tyngd på han. Här. Switchar. Där kommer den direkt. Går även och språlar rakt ner här uppe på huvudet. Båda är väldigt starka. Så det är där. Här så vrider jag. Där. Och darkstroken är något jag använder då. Det här var från side. Jag går igenom lite olika bara snabba varianter vilka jag gillar. Halvgard, samma sak här. Här jag ligger på han, han tar sin underhook. Jag släpper upp han, kopplar ihop. Boom, avslutar. En personlig favorit är från alla fyra. Jag kanske jobbar här borta på att låsa in hans arm. Kommer runt på andra sidan. Här, kanske för att vicka ner hand, koppla anakondan. Det många gör är att de sätter ut den här handen som base. Sätter ut handen, så. Där. Det jag gör då, rullar in den. Boom. Kopplar. Snurrar han och avslutar på topp. Det här är en av mina tightaste. En av mina tightaste darkstroke. Det jag gör här, när jag slänger mig på sidan, är att jag tappar ut allt här så han reser sig upp. Precis. Jag tar min vänster hand på hans huvud. Här. Titta. Så det är så tungt för honom att komma upp och där kopplar jag den. Sen var jag lite på side. En annan variant från side. När jag låser upp den här armen. Handen går under huvudet. Jag springer runt. Och så har jag en darkstroke här. Lite olika varianter på darksen. Lärde du något, Niklas?